Så fortfarande utan poäng idag. Alexander spelar vidare på. Offensiv foul där som inte lyckades. Stiff dribblar mot Alexander. Oj, vad fort det. Gästerna. Kyberg omkull med Alexander. Ja, det blir offensiv foul. Hände någonting med Alexander när han satte ner vänsterbenet. Titta på. Ja, det där var ingen bra.